Hejsan hejsan, idag så ska jag göra en dressling haul och jag har massa spännande saker att visa. Men idag så fyller faktiskt min syster Ida år, hon fyller 15, så grattis henne, det är nice. Ikväll så ska vi ha filmkväll, så ska vi se Edge of Tomorrow heter den. Och det ska bli kul, jag vill att se den, för jag har hört att den ska vara väldigt bra och så, men ja. Och förresten, idag så var jag på Rusta med mamma, pappa och Ida. Och gå in på bloggen ifall ni vill se vad jag köpte. Jag köpte två saker typ. Eller alltså det blev två saker. Ja, skitsamma, kolla bloggen. Ja, men jag ska då visa lite grejer från Dressling. Och antingen i det här hörnet eller det här hörnet så kommer det stå det svenska priset på vad det kostar. Och i beskrivningen så ligger alla länkar till grejerna. Och jag ska sätta på läppstift. Lalalalala. Ja, vi kör väl igång på dräkten. Ja, jag börjar med kläderna. Först är det denna tröjan. Det står Balenciaga. Harlem, ja lite sånt där. Och sen så går den så, den har svarta ärmar och sen ser det ut som ett rutmönster på den. Men jag tycker den är väldigt snygg. Ja, den kanske är lite stor, men den är skön och så. Och ja, väldigt såhär clean. Sen så var det denna katttröjan. Det var en liten komisk grej till Ida. Den ser ut så här och det är massa såhär söta katter på den. Och den ser ut såhär, så den är lite grått och... Den är ljusblå alltså, med katter på. Och den är jättesöt. Katter! Ja. Sen så är den här till Ida också. Ja, den kommer ju från Dressling, så att ja. Men det är en sån här jacka. Och då är det liksom som en jeansväst. Och sen så är det gråa tygärmar. Och sen så är det en luva som är grå tyg som man kan sätta på. Man kan ta av den om man vill också. Men jag tycker den är väldigt snygg och passar ju bra till sommaren. Istället för att ha typ en jacka så kan man ha den här då, som är rätt tunn ändå. Sen så är det ett linne och det ser ut så här. Det är lite längre där bak, eller mycket längre där bak. Sen så har den ett kors på och själva den är svart. Och då är korset av massa nitar. Och den är väldigt så här flowy och då är det brottarygg och ja. Sen så är det den här tröjan. Och den ser ut så här. Och så går den så. Den har lite så här typ resår om man ska säga på sidorna som ni kanske ser. Och sen så har de här typ nitarna. Det är inte riktigt så här nitar. Det är typ mer som små grejer som de bara satt på. Oj, jag har plastgrej på den. Tape. Men det ser ut så. Så är det liksom så här som en v-neck. Heter det v-neck? Jag har ingen aning. Men jag tycker den är väldigt söt och så. Sen så är den här tröjan som alla frågade på. Jag hade den på en bild på Instagram. Och alla ville veta var den var från. Och den är då från Dresslink. Det är då den här tröjan jag pratar om. Den ser då ut så här. Och det speciella är ju att den har spets här. Och sen så har den spets här uppe. Och sen så har den spets där. Jag tror inte riktigt texten står för någonting. Eller fall into me. Står ju för någonting. Men alltså... Resten vet jag inte. Det kanske bara är en massa bokstäver, ingen aning. Men den är snygg i alla fall. Och sen så ser den ut så här där bak. Så att jag är skitnöjd över den här. Och jag tycker den är svinsnygg i alla fall. Så nu vet ni att den här kommer från Dresslink och den ligger ju i beskrivningen tillsammans med alla andra grejerna. Sen så har jag en hoodie och nu ska vi se här. Den ser ut så här. Och den är lite så här kortare. Inte cropped direkt. Alltså den är ingen magtröja. Men lite kortare än vanligt. Men den har en sån här luva. Och sen så är det såna band där. Och sen så står det Philadelphia. Och sen så är det typ som en tiger. Och jag antar att det är något lag eller någonting. Och sen så har den lite där ränder på ärmarna. Och ja, den ser ut så helt enkelt. Och jag tycker den är skitsnygg verkligen. Och texten är typ i mörkblå. Ja, det är den. Och banden är svarta. Men jag tycker den är väldigt, väldigt snygg. Och den är väldigt så här flowy. Så här, inte jättetjock och så. Sen så har jag en jacka och den har jag redan börjat använda. För den är svinsnygg. Alltså det är så snyggt alltså. Det finns ju de här typ Hollis-jackorna och såna jackor som många har. Du vet den där, ni vet om den med riktig päls. Visst, jag tycker de är jättesnygga. Men jag vill inte ha så här riktig päls. Då beställer jag den här och jag tycker den är väldigt lik de jackorna egentligen. Och jag tycker pälsen ser väldigt bra ut på den här jackan faktiskt. Och jag tänker så att jag sätter på mig den. Så att ni får se hur den ser ut. Den ser då ut så här och det är då en svart jacka. Och det är då en vinterjacka. Men den ser ut så här. Och jag älskar den verkligen. Den är jättesnygg.
Och jag tycker pälsen ser ändå rätt bra ut, även om den är så här fake. Och ja, då är det liksom som en luva. Och man kan ta av pälsen om man vill. Och så har den så här fickor här. Och jag älskar den, jag tycker den är verkligen jättesnygg. Och jag är jättenöjd med den här. Och sen så har jag en väska också som jag ska visa. Den ser ut så här och den är inte jättestor. Men man kan ha den liksom så här. Och på själva banden så har den så här lite gulddetaljer typ. Och man får med ett så här band om man vill det. Men den är liksom så här som en fransväska. Och jag har liksom inte riktigt så här vågat mig på sånt här innan. Men jag tycker att det kan vara snyggt till typ sommarvåren. Jag tycker det är rätt snyggt ändå. Och ja, den är inte jättestor. Men jag tycker det är en bra storlek och så. Och man får plats med sina grejer och allt sånt. Alltså som ni ser, den är inte jättestor, men alltså det är en bra väska liksom. Och så har den då massa så här fransar på. Så det var alla klädesplaggen. Och sen så har jag lite annat goodies, andra goodies här i. Vi kan börja med den här necessären som ser ut så här. Man kan öppna den så ser den ut så. Och den har liksom som typ som en stålgrej runt här. Men den är väldigt så här rymlig ändå. Även om den är väldigt liten. Och den här påminner väldigt mycket om Longchamp tyckte jag. Det tyckte jag. Jag tyckte den var väldigt gullig och så. Oj. Det står Anjorde Rive. Rive Winner. Någonting. Ja, någonting sånt. Ja, en liten necessär i alla fall. Sen så har jag en till necessär. Och jag trodde att den skulle vara större än vad den egentligen är. Det är den här. Den är rosa och sen så har den bruna prickar på. Alltså det är bra, den har liksom så här plats och så. Men sen så har den liksom de här facken. Och det är till för att man kan ha sina sminkborstar där. Och då har man liksom plats för sminket där nere. Och sen så är det en liten spegel här i också. Den är ju inte jättestor. Men ifall man kanske inte ska med sig så jättemycket kanske. Så är det väl bra. Sen så var det ett pack med lösögonfransar. Och då är det 7 stycken paket, eller man ska säga. Och i varje paket så är det 10 par lösögonfransar. Och man fick med massa olika så här designer, om man ska säga. Så jag kan väl börja med att visa dem då. Så här ser första paret ut. Så här ser andra paret ut. Så här ser tredje paret ut. Så här ser fjärde paret ut. Så här ser femte paret ut. Så här ser sjätte paret ut. Och så här ser sjunde paret ut. Då fick man alla de här 7 förpackningarna. Och så är det liksom 10 par lösögonfransar i varje. Och de var också svinbilliga. Så att jag är svinnöjd. Och jag har verkligen velat ha mer lösögonfransar. Så att nu har jag så att det räcker i år och dag nästan. Och jag tycker det är så himla bra att det är lite olika så här modeller och sånt. Så då kan man ha väldigt naturliga. Eller så kanske man vill ha väldigt dramatiska. Så att jag är jättenöjd med de här och det ska bli väldigt roligt att testa ut dem och sånt. Och ja, jag är jättenöjd. Sen så har jag lite armband här, men de är till min syster Ida. Hon gillar sådana här armband i alla fall. Och det första ser ut så här. Och då är det liksom typ så här typ läder, kan man väl säga, så är det pärlor på. Så här ser det ut. Jag tycker det är väldigt snyggt i alla fall. Och sen så kan man liksom ändra det så här. Väldigt bra. Det andra ser ut så här och det kan man också så här justera så. Och sen så har den lite så här grejer på, lite kors och sånt. Tycker också det är väldigt fint. Och sen så det sista, det knäpper man med så här klämman, måste jag säga. Och den är lite blå, brun, flätad. Det har liksom ett infinity. Det här är typ som ett träd och sen så är det fåglar. Också väldigt fint. Så att det var de 3 armbanden. Sen så har jag ett halsband här. Och det ser ut så här. Det är sån här typ kulkedja, ni vet. Och sen så ser det ut så här. Och det är ett kors. Så ser det ut. Jag tycker det är väldigt snyggt och så. Men detta är inte till mig, men jag visar det ändå. Sen så har jag lite nageldekorationer också. Och först är det de här. Och då fick man med massa så här sheets. Massa så här typ blad med nagelstickers. Alltså det är jättemånga. En hel bunt. Och då är det massa sån här olika. Ja, ni ser, det är långa ränder typ så här. Med klister. Det är typ klisterränder. Kan man säga. Det är massa så här fina.
Och ja, jag tycker de är skitfina. Sen så har jag de här också. Och det är några blad, eller rätt många blad. Och detta är silver och guld. Och det är lite olika så här, klistermärken och sånt. Då är det massa såna här olika. Jag tycker de är väldigt fina och så. Så de också. Sen den näst sista saken är det här. Och det är såna här klistermärken för naglarna också. Och de här kan man typ sätta över hela nageln. Och de ser ut så här. Och det är i vit jag valde. Och det är massa så här fina klistermärken och sånt. Och sen så valde jag också en sån i guld också. Tycker de var väldigt snygga och så. Ja, ni ser ju. Massa så här fina blommor och sånt. Så att de här ska bli roligt att använda. Och det är väldigt smart att ha sina klistermärken. För då slipper man att sitta och måla dem. Detaljerna och sånt. Jag kom på att jag hade en till sak. Det är den här. Detta är typ som ett örhänge. Fast den var lite stor. Den ser ut så här. Och detta sätter man typ på hela örat. Och sen så har den liksom en sån här pigg. Som ska i här nere. Men då ska man typ så här sätta den så här. Men som ni ser så är den lite stor. Så att den går inte riktigt att använda. Men detta var Idas, men den passade inte riktigt. Men hon ska försöka hitta på någonting med den. Kanske typ böja till den eller någonting, jag vet inte. Men den är väldigt snygg och det är liksom som en drake. Och det är väldigt fräckt ändå. Men ja, den var den sista saken. Detta var alla grejer jag tänkte visa i den här videon. Och jag är jättenöjd över dem. Och allting ligger såklart länkat i beskrivningen. Jag tycker Dresslink är en jättebra sida. Det är väldigt, väldigt billigt. Och man hittar väldigt mycket bra grejer. Man kan hitta bra presenter. Eller typ när man behöver nya vinterkläder. Så kan man gå dit. Eller när man behöver sommarkläder, höstkläder, vårkläder. Ifall man behöver skor, jackor. Det finns allting där. Och det är jättebra. Och jag är i alla fall jättenöjd med mina grejer. Och jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så ja, jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi. Hejdå!